Hej hörni, idag ska jag spela Fortnite med Douglas. Glöm inte följa, likea och... Ja, det är det typ. Ska vi köra ranked eller unranked, Dogge? Ja, men vi börjar lite med unranked så värmer vi upp. Ja, så kan vi värma upp. En fråga, vart ska vi landa? Ja, vi kan... Alltså, jag vill ju landa fencing. Ja, alltså helst, alltså för mig skulle jag valt helst Nutty Steps eller fencing. Ja, för jag gillar Ja, då tar jag shotgun. Men vi får se vilken som är alltså minst hot drop. Ja. Jag menar, jag måste duka. Om vi landar fencing. Ja. Om det inte är någon som har dödat Snooty kan vi gå dit så fort som möjligt. Landa här. Jag landar här. Så vi kan ju få healing då. Ja, jag tar det här vapnet. Eller vet du, jag landar här. Ta den här kistan. Okej, jag får en shotgun. Och sen drar jag till ställen. Ja, jag får. Kommer du? Sen tar vi bossen. Ja, eller vi får typ lite... Nisha eller vad det heter. Ja, Nisha Strike vill jag göra, eller? Så, och sen så lutar vi upp. Och sen kan vi döda bossen. Och det borde gå bra. Så jag sniper. Jag fick en AR. Jag behöver ha mat. Ska vi hålla ihop? Alltså, efter du... jag kommer till dig så håller vi ihop. Så kom. Och de tar bossen nu. Ja, vi... Det är därför vi drar på dem. Men vi kan inte låta dem döda bossen så där bara. Exakt. Jag ser dem. Jag dödade en. Crackade en. Dödade en. Bossen är redan död. Jag tar chokerna och ger dig dem där nere i volpet. Ska du ta AR-en? För du gillade ju den, sa du. Ja. Men då tar jag shotgunen som hon droppade, som är lila, om det är okej. Ja. Kom så drar vi ner till voltet. Ja, jag har inga skott. Ja, jag har ganska mycket. Hittills går matchen ändå ganska bra. Eller vänta, sorry. Hittills går matchen bra. Om ni hittar sniperskott eller sniper kan jag få. Jag har sniper, men... Jag har ingen sniper och jag har ingen sniperskott heller. Jag får blåa kistan för du fick
Men det finns två ibland. Eller det är bara ibland. Men det finns... Och det finns bara... Ja, oh, det finns två. Yes! Vad fick du? Jag fick en, vad heter det? Jag fick en lila AR, men du har ju redan en, så att jag tänkte... Kolla, hugg sönder! Man ska bara hugga sönder så här. Oh! Ja, det är ju nytt jag lär mig. Kolla här. Jag sätter här innan. Det här är enda golv man kan hugga ner golvet, liksom. Men varför är det här en... Det kommer två. Åh, jag ser fotsteg. Och kom. Oh nej. Oh, nej, vad gör jag? Akta nu. Oh, nej, han vet att vi är här. Jag vet, vad får du? God. 100 cracked. Behöver du hjälp? Ja. Eller... Ah! Jag är ett uppe. Åh, oh, han är död. Jag har exakt 9 HP. Okej, jag tror vi behöver dra härifrån fort. Dogge, hur lågt tog du han? Jag tog han som var cracked. Literally, jag sköt han en gång med alltså ett skott och han dog. Här, du kan låna medaljen. Men jag kan, men det finns mer där. Jag har så där. Jag har det. Men jag vill kan jag få, vad heter det? Medaljen ska. Men det är bara för att jag behöver lite mer, men alltså det alltid gäller någonting. Ja, man kommer in i siktet. Så nu är det slut. Ja, siktet, ja. Nej, nu drar den. Ja, ska vi dra härifrån och hitta den här safe ställen? Men det är personer här. Men vi tar dem här. Vart är de? Här i fight här. Här är några. Åh, jag ser dem. Om vi blir låga får vi dra. Han är död. Bra, Dogge. Och det är folk här borta. Jag vet. Åh, en snowboard. Och det är verkligen folk här borta. Ja. Kolla. Nej, jag missade en gång med sniper. 105. 105. Bra. Och de är också snipers, så akta så att de inte får dig 200. Jag vet. De blir... Eftersom jag kommer 200 dem snart. Alltså. Där. Nej, jag var fett nära att träffa en. Okej, hörni, hittills går... If det är någon här, men jag har ett... If jag har till med. Kan jag få honom? Ja. Så. Här, if det är där. Hörru, kan jag få medaljen? För att jag behöver hila lite. Fort! Dogge, ta medaljen! Var är de? De är där kvar. På där. Där. Oh, bakom oss. Eller? Oh, det var... Oh, jag dör redan! Efter dig bakifrån. Men jag tar... Jag pushar dem! Ja, bra, pusha. Jag tar den här.
263. Nej, han är cracked. Alltså mitt aim. Nej, för vi kommer inte få det. Jag kommer inte rösta bara. Snyggt, fick du då? Vad sa du? Fick du båda? Ja, men jag är väldigt låg så jag skulle behöva få tillbaka medaljen. Men jag har meds och sånt, så jag har massor med meds. Men jag skulle behöva ha, vad heter det? Ja, jag droppar den. Oj, jag är full. Så här. Okej, jag har alltid lila förutom Messenger. Jag har till och med grappling. Nice. Okej, matchen går bra. Och nej, det är några som har medaljer och pushar oss. Vi behöver dra. Nej, vi får dem. Okej, för jag ser dem där. Ja, jag med. Men är du inte, okay. Tycker du inte att det är riskerande? Jo, jag trodde att de var lite nubigande. De känns bra. Efe, pushar inte dem. Oh, cracka den! Pushar du dem? Nej, jag drar iväg, men... Det verkar ju... Ska vi dra iväg? Ja, vi drar. Jag crackade en av dem så att de vet att vi kan... Åh! Åh, nej, det var bara... What the? Jag grapplade fett långt. Det har hänt till Sixten förut. Jag ska hoppa in i bilen. Kom, kör till mig. Men där är du, ja just det, ja. Så. Here we go. Down här. Cracked. På mig, jag är fett låg nu. Jag kommer dö. Dra, Dogge, det är inte bäst. Det är bäst att vi drar. Och jag hittar fisk! Och silfish! If jag taggar 1,73, han som du crackar. Jag crackade den där grabben där nere vid dig. Wow. Står jag healade upp nu? Men vänta, är det han som... Åh, där. Nej, det där var motorcykel. Där uppe är han. Hade han något? Alltså han som hade, vad heter det? Ja, död. Det är bara en kvar. Aj, för de restar. Pusha. Ska du pusha? Skjut du medans jag pushar. Skjut dem. Crackade han? Oh, 30! Oh nej, det är fler folk! Ge dem en medalj, Nefe. Oh, de är tillbaka! Oh nej, det finns en rift här borta! De med medaljen går väl på de där gamla? Ja, det gör han. Vänta. Jag fick en sniper de här. Jag fick en kill. Va? Jo, men eller, det var någon som jag hade knockat från tidigare. Jag fick en assist, så... eller? Okej, för det kommer någon. Someone is going to...
där är loot. Oj. Det är nog bättre att vi drar, för medaljen pushar oss. Okej, för... Men vart fanns en rift? Nej, men det stod att det var en rift i närheten. Jag har speciellt sett... Det var ön. Ja, jag vet. Det är bäst att vi drar, för de... Det är folk framför oss. Det är på riktigt folk överallt. Oj, det är bara 12 personer kvar. Effekt, de rebootar med strunt i. Nej, det var bara... Oh, det är folk! Nej, de rebootar Effekt. Jag hörde det. Där är folk vid mig! Ja, jag är här. Hörde du? Ja, det hörde jag. Någon blev rebootad där borta. Han bygger upp. Är för skjut bara ner i golvet under han. Vart är den då? Står 34 när han ramlade. Jag har hans väg, han crackade mig. Jag behöver hjälp. Ja, han är i Sofia. Cracked. Nej, det var en till person. Det blir sniper från ingenstans. Jag går till lobbyn. Ja. Vi kör igen. Vanlig. Eller ska vi köra lite kreativ, eller ska videon vara slut för idag? Ja, vi kör en match till, eller? Eller hur långt? Okej, varför inte? Vart landar vi? Ja, vi landar, som du säger, snutt i slips då. Du kan få shotgunen, om jag får medaljen. Effe, du vet han som vi fullboxa? Jag hade kunnat få han. Jag missade. Och sen, nu vet jag, exakt skulle skjuta han. Jag träffade han. Eller... Okej, han inte skjuter. Han var fett låg. Ja, jag tar gammet till det och trean. Hade... Kolla, jag crackade han för jag tror han hade medalj eller något. Eller hittade medan han byggde. För kolla, efter jag crackade han försökte jag spamma han med min AR. Men det var den där långsamma. Så fort efter det så började jag bli skjuten bakifrån. Jag blev snipad bakifrån. Men hur många pers var det där då? Vi var på en. Du snipade en. Ja, men sen nej, du blev snipad av en. Ja, och sen dog jag av en. Och sen måste det tekniskt sett vara du oss. Ja, men kolla. Hans du kom. Och så vet du det. Och så kom en annan du också. Jaha. Det är många folk som landar här, så vi får köra try hard. Ej, någon av den där är bra. Det blir så glad, bara... Ja, jag vet.
Vi håller ihop. Eller jag kommer till. Ja. För vi vill ju inte dö. Jag vill inte i alla fall. Du kanske vill. Jag vill. För tänk om en av oss dör, då kan det vara väldigt lätt att båda dör. Jag kom. Ja, jag kommer. Och vart är du? Jag kommer nu. Jag har såna cracker. Såna som cracker sheet. Ja, jag med. Jag är ingen shotgun eller SMG. För där finns det shotgun. Jag, för jag är SMG. Och akta. Så har det skott. Men nu drar vi, för nu kommer ju de tro att vi är på bossen. Eller ska vi bara döda bossen direkt? Ja, vi tar det. Men sen efter bossen stannar vi där inte nu. Var det en folk? Nej, det är bara Peter Griffin. Bra, där sprang jag iväg bara för att... Döda han bara, döda han. Döda han. Jag ska. Snyggt. Nu är det bara klar. FK får medaljen. Ja, du ska, men jag måste... För det där är en riktig person. Nej, jag tänkte... Klicka ready så kör vi en till fotmatch. Sen får vi avsluta videon för idag. Ja. Jag klickar ready. Nej, men nu livar jag. Hörrni, vi dog den här matchen, men nästa gång försöker vinna. Ja. Alltså dog, jag fattar inte. Jag får gratis saker i itemshoppet. Fast jag inte så här får se det. Kolla, du vet den här anime-skinnen i itemshoppet? Ja. Ja. Den har någon wrapped, alltså den har så här skins på vapen. Du vet väl vad det är? Ja. Ja, jag har inte köpt den för 200, men det står att jag har den. Ja, men man kan få sådana saker från Epic Games. Ja, men det stod aldrig att jag fick den heller. Det är samma här, det har hänt mig till andra. Jag har fått flera saker, det är fett konstigt, eller hur? Ja. Hoppas vi får bort lobbys, det skulle vara nice. Ja. Eller sweats, fast vi bara tar dem. Ja. För man ska väl inte reckless? Eller jag vet inte. Ska vi ha, nej, runed. Runed. Ja. Vad vi ska där, och sen får vi på någon. Fencing, reckless. Den som är ledig, eller om inte ens någon är. Och det är fett många som landar här. Ja, men det är bara noobs. Och sen, när man har dött alla noobs så kommer alltid något sött. Jag har en shotgun.
Och är det folk på dig? Jag ska pickaxa den här personen. Är de dåliga? Ja, det var en bot. Men han hade ingen vapen. Så jag pickaxa. Är för där? Oh, jag behövde det där. Har du minis? För jag är en big. Nej, jag har ingen minis. Oh, det är fler folk. Mata mig. Ta den där. Orskap. Okej, nu. Jag ska trolla dem med att kasta. Död. Aj. Tre. Jag är död. Eller jag är ett år. Han är död. Oj, vi håller på att dö av det där. Ah. Jag får sniper. Kanske, jag vill verkligen ha den. Ja, men du kan ta den. Du kan ta den. Tack. Men nu. Jag har så mycket sten. Vill du ha en medkit? Ja. Ja, det finns där för dig. Och ni, det låter som att det är fler folk nära mig. Det var jag som grapplade Blade. Ja. Jag har redan den så att du kan få den. Hur visste du att han skulle vara dålig? Jag vet inte. Eller lobbyn. Ska vi hoppa på tåget? Ja. Vår tåg är redan där. Var är den? Här är mig. Ska vi strunta i tåget och gå till fencing? Nej, men vi drar till tåget. Ja. Eller vi är med. Vad sa du? Vi bara går runt. Ja. Lutar vi ju så. Jag är på väg till dig. Alltså jag hittar tre här. Tåget kommer. Ja, jag kommer. Jag kör. Eller det är kyl, men... Nu, snart kommer det. Kom, vi drar mot tåget så att det går snabbare. Ja, jag ramlar. Okej, skynda dig. För jag... Ja, jag är på väg. Åh nej, det är folk på tåget. Är det? Jag klarar omkring. Men vänta, han livade. Han dog automatiskt för mig. Han hade ingen loot. Och ingen annan på tåget. Eller jo, någon kastade cluster clingers. Nu, det var jag. Ja. Varför är det ingen kistan? Where is this chest? Han hade ingen loot heller. Jo, han måste ha haft metall, för det låg metall här. Ja, jag vet. Det är nu du råkar kasta på mig så dödar du dig själv. Kom, vi hoppar av här. Nej, vänta, vi behöver ju få luten. Plus, de har redan tagit bossen och vi vill inte dö. Vänta nu lite. Ta ditt lut och sen hoppa upp fort. Ja, men jag har ändå hoppat av. Det är personer här. Jag märkte det. Eller är vi dig? Wow, chill out.
De var på tåget. Vänta, är ditt kar nu på tåget? Ja. Åh, hejna. Det tar SNG. Så jag gör inte om jag var tillbaka hit. Aj. Fyra hem. Men det tåget kommer närmare dig. För om min kort kommer närmare dig, då kommer tåget närmare dig. Nej, men den kan slida av. Ja, okej, ja. Den går åt sidan. Det där, enligt mig har den där inte slidat av. Och personen som dödade mig hade medaljen, Peter Griffins, tror jag. Jag kör efter tåget. Jag kör efter tåget. Strunt i om jag dör. Strunt i om jag dör. Men till slut får du bara hoppa på tåget. Använda en... vad heter det? Du får väl använda dina shockwaves. Ja. Vänta, om jag tar den här. Kolla. Hittar du två? Ja. Men man kan bara ha en. Jag vet. Och vänta, ta rebootkorten och reboota mig här. Hallå, jag kommer snart, jag måste toa. Var det någon folk vid oss medans du... Nej. Och det finns ju redan färdig loot för mig här. Sniper, du kan få den. Jag hittade precis sniper. Vänta, är inte det där någon, eller? Nej, det är två snipers. Vilken vill du ha? Du kan ta en. Jag kan på, jag har inga sniperskott. Jag har inte heller. Vi får klatscha på något sätt. Ej, för det är någon här. Det lät som att någon reboota. Headshot. Jag har hittat 1000 stycken här med pumps. Efe, kolla, ett till. Alltså, hur många ska det finnas? Oh, vänta, jag får en, jag får en. Nej, jag vill ha en. Där? Nah. Headshot. Mina sniperskott. Jag bokstavligen ett. Vänta, hur mycket hade han? Okej, du kan få ett klick. Sådär, 5. Vi fick 5 stycken, de fick det. Rakt ner i dina händer. Jag har 399 i ett årskott. Och vet du, så 100 i shotgunskott och 13 i snipeskott. Jag måste röra på mig så att jag är säker på att ingen snipar mig. Det är för vi tar ziplinen.
Zipliner, ja. Nej, jag missade. Men de campar här. Eller nej, de drar så fort jag sa det. Eller? Nej, va? För det är någon här vid mig. Vart då? Här vid mig. Och där. Headshot. Vad, jag ser inget. Han drog upp hit. Aha. Kan jag få sniper åt dig snälla? Det fan, ja okej. Okay. Yeah baby. Låg de där? Jag tror inte jag har den där tåg. Det får du duga. Död. Död. Team wipe. Oh, jag blev 200. Det är en grabb där uppe. Oh, här. Ta mitt kort och dra iväg. Med shockwaves, shockwaves. Glide. Nej, du måste glida exakt när du slår på marken, för då glider du. Okej, okay, bygg. Dra med den där grejen. Okej, okay, om jag kollar där. Nej. Okej, okay, du har bokstavligen inget val än att försöka vara där du är nu. Jag vet, jag ska inte reboota det än. Heal upp med bandage här. Okej, okay, bra. Är du säker på att du kan reboota mig? Ja, det värsta som händer det jag dör. Alltså, du måste typ bokstavligen ruscha efter, vad heter det? Du har, vad heter det, rebootat mig. Och så får det bli, vad heter det, sista matchen för videon idag. För det har gått väldigt långt idag, videon. Hörrni, om ni har kollat så här långt vill jag bara säga tack. Ja, jag kommer att kolla på videon hela. Kommer du? Ja. Ja. Alltså, det kommer ta tid för att ladda upp den, för min USB-kabel är full. Jag får mata ut den sen. Nej, jag behöver shotgun. För jag är 1 HP om du ser det. Ja, jag kan se att det är folk här också. Vet att de är riktigt bra. Och nej, jag ser grapple blade. Oh nej. Sextioåtta, jag är fett. Jag hade ingen shotgun. Jag skulle precis skjuta och så. Tack för att ni kollade. Glöm inte att följa, glöm inte att likea och vi ses nästa gång.